Och varför? När hände det? Och sen skulle man börja gå på 50-årsfester. Och det är patetiska tillställningar. Hade du 50-årsfest? Ja, det hade det. Det var roligt. Du kommer inte ihåg det. Jo, men det är ju, för det är 50-årsfester, det är påkostade tillställningar. Nu ska man ändå snart dö. Nu kör vi järnet. Nu jävlar är det fest. Det är coverband, man har ju lokal. Det är catering. Man har DJ. Vi ska festa hela natten lång. Och klockan 11 sitter alla. Åh, oh, nej. Tack så. Tänk jag på refrängen. Och så ska man ge presenter. Kommer du ihåg vad du fick när du fyllde 50? Nej, det gör du inte. Nej, för det är nästan omöjligt. Det är nästan omöjligt att ge. Män som fyller 50, nästan omöjligt. Vad önskar du dig? Det kvittar. Och lite folk säger, det kvittar. Vad fan, vill du inte ha lite whisky? Jag har alla sorters whisky. Fast nu har folk börjat säga, men du kan överraska mig. Har ni hört den? Ge mig en upplevelse. Har ni hört den? Ge mig en upplevelse. Jag har börjat ge mina kompisar prostataundersökningar. Jo då. Säga vad man vill, men överraskade blir jag. För det är en upplevelse. Kommer du ihåg? Nej, du måste berätta. Men där blev man jävla förvånad. När doktorn sa, när jag undersökte, nu har jag kontrollerat ditt blodtryck, nu ska jag kontrollera din prostata. Ja, gör du det? Hallå, ja! Jävlar, kände vi varandra så väl? Jag tycker för 12 minuter sedan hälsade vi och tog i hand. Jag tycker du gick över en gräns där, vän. Ni vet vad det är, alla vet vad det är. Man kan ju säga att det är ju en intim situation. Man bondar med en man på ett sätt som man kanske inte gjort. Alltså man kommer varandra nära. Alltså ibland är det ju så i livet, men oh, där blev det nära. Oj, alltså jag tycker till exempel att det är ganska så intimt att gå till frisören. Alltså bara den situationen är sådär att jag menar han pillar i mitt hår och kanske masserar min hårbotta. Men jag var hos en frisör som dessutom stod för nära. Han stod så nära så jag satt där i stolen och kände. Är det hans? Är det hans kön? Jag känner mot min skuldra nu. Och jag vet ju inte, ska jag kommentera det? Vad ska man då säga? Oj då! Grattis! Jag var hos tandhygienisten. Har vi någon tandhygienist här? Nej, för det är sjuka människor. Eller hur? Det är sjuka människor. Det är ju folk som har gjort ett yrkesval. Folk som tänkte så här, de gick där i livets korridor, så en dörr där det stod tortyrmästare. Där går jag in. För det går ju så, och det gör så jävla ont. Mina tänder sitter så otroligt tätt så jag får gå ofta. Och hon ska ju göra rent och hon kör in. Det är in med en pinne och det är en trådar och det är en gaffel. Och huvudet går, det gör så jävla ont. Jag har i många år gått till samma kvinna och så. Sen bytte jag, för hon gick i pension, och satt så här. Jag låg där i stolen och tänkte, ligger inte jag med mitt huvud mellan hennes bröst nu? Och det var ju ganska behagligt. Men det kändes jättekonstigt att betala efteråt.